Välkommen till Radio Krishna och till ännu ett avsnitt av Bhakti Yoga för oss nybörjare. Jag tror det är avsnitt 26 där nu. Så det går undan. Vi pratar ju mycket nu från den här Srimad Bhagavatam. Som jag tänkte lite, jag håller mig liksom lite sådär öppet. Hänger runt lite här första versen ur den här Srimad Bhagavatam. Och tittar också lite från vad Prabhupada skriver i sin innebördsförklaring här, han som översatte den här. Det handlar ju där då om, eller här, Bhakti Yoga som vi pratar om naturligtvis. Och jag har kommit in på det här uttrycket, alltså på engelska brukar jag säga surrender till Krishna, överlämna det till Krishna, att vi ska ta skydd hos Krishna, vi ska egentligen vad man på sanskrit säger saranagati. Och det här med risk att låta tjatig så upprepar jag det här ofta. För att jag vill säga att det här är vad det här egentligen centralt handlar om. Alltihop vi pratar om här i Radio Krishna och vad den här Srimad Bhagavatam handlar om. Och Prabhupada skriver här så här i sin innebördsförklaring till den här första versen. Såvida man inte överlämnar sig till den högste Herrens lotusfötter. Återigen var där lotusfötter för oss svenskar, men allt det här kommer att bli helt klart allt eftersom. Kommer man med all säkerhet att bli förvillad, och det är det den här versen handlar om, att den här världen är en drömlik värld av illusioner helt enkelt, som är temporär, och där vi ibland upplever saker som vi inte alls vill uppleva, men där vi också faktiskt har ett ansvar att välja hur vi vill leva och leva så, och då få så att säga smaka frukterna av det. Antingen de är söta eller bittra. Så att det här är en speciell värld vi befinner oss i på det sättet. Alltså när en intelligent person överlämnar sig till Krishnas lotusfötter och har helt klart för sig att Krishna är alla orsakers orsak. Sarva karana karanam som det står. Alltså att det finns orsaker till allting. Allting har ett ursprung. Och det är också en definition på Gud och den som är ursprunget till allt. Och till alla andra orsaker också. Ursprung. Ja, då kan man bli en Mahatma, alltså en stor själ. Vi har vår Mahatma Gandhi och den ena och den andra. Maha betyder stor och Atma betyder själ. Så det är ett väldigt tydligt uttryck. Och vad betyder en sån egentligen? Jag får säga Prabhupada att en sån själ är mycket sällsynt. Och endast Mahatmas eller Mahatmar förstår att den högsta Herren är den yttersta orsaken till allt skapat. Är Parama, den yttersta sanningen. Till alla övriga sanningar är avhängiga av honom. Och är allvetande, och för honom finns ingen illusion. Som andra ord, när vi överlämnar oss till Krishna, vad betyder det då egentligen? Jo, det här ordet saranagati, det innefattar liksom, det är också en vers som vi har pratat om här ibland. Ur de här gamla fina skrifterna beskriver ju det här att Prabhupada uttrycker det då enkelt att man ska alltid tänka på Krishna, vara medveten om Krishna, aldrig glömma Krishna och dessutom kunna ha den tilliten att ingenting kan ske utan Guds medgivande och vilja, det kan vara vår vilja men ändå Guds medgivande och Gud, Krishna, som han säger i Bhagavad Gita också, tar hand om oss. Alltså precis som ett barn som är beroende av sina föräldrar, så tar föräldrarna hand om barnet och vi är Guds barn på det sättet. Och när vi vänder oss på det sättet, inte bara drar iväg och nu ska jag minsann klara mig själv och göra mina egna fantastiska projekt där, och det är klart vi kan göra det, men föräldrar vet ju hur det ibland går för barnen när de inte lyssnar på oss gamla kloka vuxna. Så det är lite samma situation där. Och det här sista uttalandet också i den här versen, att meditera på Krishna, meditera på Gudens högsta person i Bhagavan.
är inte bara sån där fint uttryck som del av någon slags fin bön som man nu måste skriva i såna här fina böcker. Utan det är djupt på det sättet. Det innehåller mycket av hela här bhakti-yogans kärna. Och det här med saranagati då som vi pratar om. Eller som jag har pratat om. Som egentligen då handlar om att komma till den punkten i ens liv. Alltså ens utveckling, ens hjärta och sinne och intellekt. Där man säger liksom till Krishna, till Gud. Vi har Gandharika Girdhar, Gornitai och Guru Parampara då. Att du är min enda verklighet. Och du är min enda kontakt med verkligheten. Alltså man sitter där framför altaret eller så. Det enda jag kan tänka och säga numera faktiskt om världen och verkligheten. Och man sitter där framför Krishna. Äntligen verkligheten. För att de Gandharika Girdhar här, de är verkligheten. Krishna, Radha och Krishna, de är verkligheten i den allra högsta ursprungliga formen. Jag är helt beroende av dig. Och jag kan helt lita på dig. Så snälla, bara led mig. Håll mig och skydda mig så att jag inte snubblar i diket igen. Jag är blind på så många olika sätt. Om du inte öppnar mina ögon och håller dem öppna, så vad kommer att ske liksom? Vad finns det för hopp för mig? För vi irrar omkring här lite halvsovande, om inte helsovande. Så tänker en bhakti-yoga, en Guds hängiven. Och det borde ju egentligen vara naturligt för oss alla. Jag tror att man hittar det där bland alla folk och religioner och sådär. Och var säkert mer naturligt för människor förr i tiden när religion, andlighet fortfarande dominerade människornas liv. Som här i Sverige också. Jag har praktiskt taget över hela jorden, tror jag. Och det är väl så också de bad till Gud, tala till Gud. Inte bara be om saker. Ge mig det här, ge mig det där. Men jag tror att vi svenskar också, vi är lite kända för det här att vi kan tvivla på allt och tvivla på oss själva och liksom inte kunna bli övertygade om att här har jag någonting att göra i mitt liv och det är värt att göra det och jag är värd att göra det och jag kan göra det och så gör man det liksom. Jag vet inte, rätta mig om jag har fel här nere i kommentarerna om du vill, men att det kan vara någon form av svenskt syndrom för somliga i detta land. Någon slags obeslutsamhet och självtvivel. Man liksom, för ni är bara sådana där stöddiga typer som verkligen tror på sig själva och jobbar så hårt. Okej, man kan göra det i idrott och sådär. Så det gäller ju inte alla naturligtvis. Men då liksom, titta på den där personen. Han har minsann självförtroende. Och titta, hon blir framgångsrik på grund av det. Men inte jag. Han är sån där och hon är sån där, men inte jag. Jag är bara jag. Jag har tvivel på mig själv och jag håller inte mig själv så högt. Man kanske kan starta något litet försiktigt projekt, men kanske inte ens en klarar av att upprätthålla det här projektet för att jag börjar tvivla så mycket på mig själv och så lägger jag ner det och ger upp. Men det här faktiskt med Saranagati, jag pratar om det här med att överlämna sig till Krishna. Det är där de här tvivlen försvinner, för det hänger inte på mig längre. Jag har bara tillflykt till Gud och jag har bara tillflykt till Krishna. Jag bara tjänare och du Krishna, använd mig till vad du vill. Du kan få mig att göra vad du vill.
Och det viktigaste då för mig är egentligen att jag hoppas att jag kan göra det och få vett nog att göra det som du vill att jag ska göra. Och det här när de här tvivlen försvinner, man blir övertygad, man känner att man har den tillflykten, man har den verkligheten där. Här är verkligheten, Krishna. Tack för att jag får komma tillbaka till verkligheten. Det är det som kallas för nishta på sanskrit. Det betyder sån här fast övertygelse. Inte bara någon slags tro, att jag tror på Gud, utan bara nu har jag verkligen tvivlen är borta helt enkelt. Och man inser då att det här är verkligheten, Radha, Krishna, Gud, Gudinna, hela kosmos som det beskrivs här i Srimad Bhagavatam. Men det gäller ju över hela världen egentligen, alla möjliga kulturer. För att det handlar bara om verkligheten. Så jag vet, ibland så man träffade kristna personer till exempel, som vi växte upp i ett kristet land här. Även människor från andra religioner. Jag vet, några av mina klasskamrater var kristna då när jag gick i skolan. Och de var sådär, jag tror på Gud och på Jesu Kristi som den enda sanna vägen, och jag är 100% övertygad om det här. De var riktigt sådär 100% övertygade, om inte 200% övertygade. Och vi skulle naturligtvis då försöka, vi andra som var såna här hedningar eller vad vi nu var i deras ögon, att argumentera med dem och liksom knäcka dem med argument och få dem ifrågasätta trosystemet som de ofta då hade tagit till sig genom sina föräldrar. Det var därför man tyckte liksom lite att tänk för er själva då. Så det var lite hårda tag ibland, kommer jag ihåg. Men de försvarade det här. Nej, det här är sanningen, det är enda sanningen. Jag vet det. Och så finns det någon då som sitter i en annan religion. Och det här som sagt, det går inte bara från kristna, utan gäller ju för vilka religioner vi än pratar om. Det är mer en människogrej, inte en religionsgrej, det där sätt hur vi är mot varandra. Ja, då sitter någon i en annan religion och säger samma sak. De där kristna, det är djävulens pack. Och de vet inte vad de pratar om. Och jag tyckte alltid att det där var löjligt. Men det är inte riktigt egentligen vad vi pratar om här, för att full tro på den hinduiska guden eller någonting så, men på Gud. Inte kristen, inte islamsk, inte hinduisk, men Gud och gudinna. Gudinna som egentligen sätts högre än Gud helt enkelt. Så det här är då först och främst den här lilla djupare förståelsen av Gud, inte bara som någon sån här man som sitter som en stor kejsare på himmelens tron och härskar över allt och alla, utan ett par, kärleksfullt par. Det där hittar man ju också i alla kulturer faktiskt, om man tittar tillbaka. Och när vi tittar på Bhagavatam så kommer vi hitta det här också. Och Prabhupada skriver till och med om det här vi pratade om det här med rasa sist, eller hur? Alltså att det är kärleksfulla relationer mellan oss och mellan Gud och mellan varandra. Och det här är faktiskt en viktig sak där. Prabhupada skriver så här, han säger: Srila Vishwanath Chakravarti Thakur behandlar särskilt den ursprungliga och rena sexpsykologin, Adirasa, som är fri från all världslig omtöckning. Alltså att man blandar in och tror att den här världen, alltså man talar om sex i den här världen. Och sen så här kursiv stil. Hela den materiella skapelsen kretsar kring sexlivets principer. Nu kommer jag in på det där för att tala om att Gud är inte bara man utan man och kvinna. Och hela existensens dynamik, det är kärleken mellan de två. Men de är samtidigt en. Vi kommer tillbaka till det. Men Prabhupada fortsätter här. I den moderna civilisationen så utgör sexlivet medelpunkter för alla handlingar, och det är faktiskt sant. Det är vem tänker inte på sex någon gång under dagen? Vuxna i alla fall.
vart man än vänder sig så ser man att det är sexlivet som dominerar. Sexlivet är därför något påtagligt och knappast overkligt. Och han kommer fram och närma sig en intressant punkt här. Dess förekomst i sin rena, oförvanskade form kan man erfara i den andliga världen. Med andra ord, och det sägs ju så här genom Bhagavatam också, att allting vi hittar i den här världen är som en spegling. Ibland har man det här exemplet som ett träd som speglar sig i vattnet. En upp- och nedvänd bild som tenderar då att vara perverterad, kan man uttrycka det för, motsatt på något sätt. Så att det renaste, högsta, finaste i den andliga världen, kärlek, är speglat, reflekteras in i den här materiella världen. Det är en intressant filosofi, eller vad man ska kalla det för, teologi eller ontologi. Och Prabhupada skriver, det materiella sexlivet är bara en förvrängd återspegling av det ursprungliga förhållandet, vilket återfinns i den absoluta sanningen. Varför den absoluta sanningen inte kan vara opersonlig? Det är omöjligt att vara opersonlig och samtidigt omfatta rent sexliv. Så jag vet, en av mina vänner sa någon gång att det finns inget sex i den andliga världen, i den riktiga världen. Det är bara någonting som finns i den här smutsiga världen då. Därför att sex är smutsigt. Men Prabhupada säger att det här som vi ser som sex här, som ofta är smutsigt på sätt och vis. Men mycket därför att det ofta handlar om lusta, bara fysisk attraktion. Inte själ till själ kärlek, men det är en reflektion, en slags förvrängd reflektion i det här som vi har talat om tidigare i min bok bland annat. Det här falska egot som uppstår i den här världen. Att vi är här som en slags personer som vi spelar och agerar som inte är vårt riktiga ego, men som någon vi försöker vara. Och ofta då att här är jag, nu ska jag njuta av att vara den här personen, och de andra som är snygga, de ska jag minsann njuta av och så vidare. Det finns en själviskhet där. Och det är det vi kallar för lusta då, som är egentligen motsatsen till kärlek på sätt och vis. Men Prabhupada tar upp det att för de här som säger då att så vi ska leva i celibat och bli munkar och nunnor, då börjar vi närma oss Gud och andlighet och verkligheten och bli rena och fria och ordentliga igen. Därför att det handlar bara om att stänga av allt. Att stort sett, som jag hittade hos min mormor, den idén där att det verkade så i alla fall, att allt som är roligt, det får vi inte göra, för det är världsligt och materiellt och syndfullt och så vidare. Men Prabhupada tar speciellt då sex. Hon var väl från den viktorianska tidsåldern, antar jag. Men Prabhupada tar upp det här för att i Indien hittar man ju då den här reaktionen där ibland att vi ska bara avstå från allt sånt, munkanunnar som jag sa. Och man ser då mukti och befrielsen och nirvana och allt det här. Målet då, som man säger, befrielsen, som ett slags tillstånd då det inte finns någon personlighet kvar längre. Och naturligtvis då inga relationer, men Prabhupada tar upp det här att om vi tänker rent sexligt som egentligen är ren kärlek, det kan inte finnas kärlek om det inte finns personlighet. Han säger, impersonalisterna har indirekt gett impulsen till det avskyvärda materiella sexlivet. Ja, alltså en del de ser materiellt sexliv på det sätt som avskyvärt, och jag vet, det är många som gör egentligen. Man tycker väl ofta att det var inte så där riktigt som man hade tänkt sig alltid. Men som sagt att det lätt handlar om lusta och det kan driva iväg åt alla möjliga håll. Eftersom de på ett överdrivet sätt framhållit den yttersta sanningens opersonliga aspekt. Och till följd härav har människorna i avsaknad av upplysning om den verkliga andliga formen av sexualitet accepterat ett förvrängt materiellt sexliv som det allena saliggörande. Men han säger då att det är skillnad mellan sexliv under sjuka materiella förhållanden och andligt sexliv. Och jag tyckte bara att det är intressant det här därför att
en del får för sig att sex är bara någonting som hör den materiella världen till, och det ska vi minsann först och främst sluta med. Och det ligger ju någonting i det, därför att man driver lätt iväg in i väldigt materiella saker då. Och självklart när man ger sig in i ett sexuellt förhållande eller romantiskt förhållande överhuvudtaget, så blir man ju, det leder ju till det barn, och det blir familj, det blir hus eller bostad och allt möjligt som man måste jobba för att fixa till. Så man blir ju liksom ganska indragen i den materiella världen på det sättet. Så att det är väl därför de som tänker att nu vill jag bara engagera mig här i Krishna, vetande, andligt liv, att det är lättare kanske bara. Man brukar ju göra det i slutet av sitt liv när man har gått igenom allt det här. Så nu ska jag bara ha ett enkelt liv och inte hålla på och intrassla i en massa sådana här saker. I vilket fall. Så vad jag tänkte på där, det var just det här, hur viktigt är den här kärlekens dynamik som finns där. Alltså att Gud är en, men samtidigt två, manlig, kvinnlig, manlig. Och det är den kärleken som strålar ut från dem som finns här i våra hjärtan också, för vi strålar också ut från dem. Och det är därför vi alla söker kärlek. Det är därför vi alla behöver kärlek. Vi sjunger om den, vi tänker på den, vi längtar efter den. Vi vill ge kärlek, vi vill leva i kärlek, eller hur egentligen? En del kanske inte längre tror på att den finns, men ändå finns längtan där. Därför att det här är den mest grundläggande principen i hela livet, hela existensen, hela universum faktiskt. Och jag tycker det här låter ganska bra, eller hur? Men var kommer då ondskan ifrån? Vi pratar om det här med lusta och själviskhet och alltihop. Alltså ondskan, ska jag säga att det är när vi tappar kontakten med verkligheten. Vi glider in i våra egna fantasier där vi är Gud på något sätt. Det är jag som bestämmer. Det är jag som ska liksom få ut någonting av det här. Jag har mina planer och följer inte alla dem så blir jag arg, och då ska ni få smaka på min vrede. Alltså vi vet ju hur vi människor bär oss åt ibland, och det kan ju vara en familjefader som sitter där och nu, ja minsann, jag är familjens gud här. Eller en moder, eller en företagsledare, eller en samhällsledare. Alltså ibland ser man ju hur vi glider iväg in i de här de skuggiga sidorna av tillvaron, ska jag säga, där det är liksom lusta. Och så kommer vreden när man inte får den här lustan tillfredsställd. Och vi tänker bara då att syftet med min existens är att tillfredsställa mina sinnen på ett annat sätt. Och då kallas ju inte längre kärlek, även om det äger rum i en sån relation, utan det kallas för lusta. Och det leder till såna här saker, girighet, ilska, avund, alla möjliga saker, rädsla. Men det här då, vi har då drivit iväg in i en slags dröm som vi själva har skapat. Alltså jag vill ha det och jag vill ha det, och så får vi det. Men det var vi som skapade och ville och fick det till oss på grund av det. Och då får vi naturligtvis då smaka följden av det. Därför att det är bara verkligheten som är verklig. Det här är Mayas illusion. Bhagavatam grundläggande. Och illusion är inte verklig. Och den är tillfällig också. Och en dag är allt där borta. Puff. Så att det som vi pratar om den här versen, och vi kan ju försöka sammanfatta den lite. Alltså att när vi inser att det här är verkligheten. Här sitter vi, Gandharka Gida, Radha Krishna, Gud, Gudinnan. Och
andra kan sitta i något annat land med ett annat språk, ha andra namn för Gud och gudinna. Men generellt och i allmänhet över hela världen så är gudomligheten både manlig och kvinnlig. Och det är rätt så intressant. Det är faktiskt väldigt vanligt om vi tittar tillbaka på historia och olika kulturer. Men inte bara det, utan den kvinnliga aspekten av Gud är mer respekterad, högre satt så att säga. Eftersom Prabhupada en gång sa med ett leende, antar jag, att vi dyrkar bara Krishna för att han är Radhas pojkvän. Det tycker jag är rätt så fint. Och det här var det var, tror jag Vägavan som berättade det i något annat program här. Att han sa det till honom tydligen. Eller någon han kände. Så det här, det är ju en väldigt vacker förståelse av Gud. När vi har kommit liksom över den där första överraskningen där, att det låter ju konstigt det här filosofiskt, teologiskt, vad händer? En sån annorlunda förståelse av Gud som ges här i Srimad Bhagavatam, men det kommer vi märka allt eftersom. Men så kan man hitta ofta någonting från sin egen kultur som är ganska liknande. Även i den kristna traditionen hittar man det här också med som är rosenkrojsarna, och det finns ju någonting där med rosen som egentligen man kan likna vid Radha. En del är inne på de där sakerna. Jag pratar med människor från alla möjliga olika kulturer och religioner som när de är lite mer öppna och har en lite djupare förståelse av vad det handlar om, de kan se de här likheterna mellan olika kulturer och religioner. Så ja, så är det. Och varför jag sitter här, det är bara för att jag vill hjälpa till och få hjälp själv också. Sen hjälpa på vilket sätt jag nu kan för att dela med mig till alla de som bryr sig om att titta på och lyssna på det här. Den här insikten, och det går djupt, de här sakerna vi pratar om, och det som jag då insåg, att gå djupt, alltså riktigt djupt in i dig själv, där nere i liksom, ja, ibland är det folk rädda för att gå så där djupt in i sig själv. Det känns som att det finns någon sån här lite spännande, lite rädsla djupt där inne någonstans. Kanske den där existentiella känslan, här rädslan för döden, eller rädsla för det eller för farliga världen där allt kan hända, eller rädsla för att bli avvisad och förkastad, eller ni vet allt det här, va? Även i relationer och så. Allt det där som vi har där inne. Rädsla för att gå vilse i livet och inte förstå mig själv ordentligt och kanske göra misstag på grund av det, om hur jag ska leva. Allt det där som kan vi nog hitta där nere, där djupt inne i oss själva. De flesta av oss, tror jag. Men igen då, att om man bara kan, och jag är tvungen att göra det hela tiden, skulle jag säga, att märker jag numera när man åldras lite, då känner man mer och mer också hur hjälplös man egentligen inte sett är. Jag brukar sitta där framför Gandharvika Giri där och som jag sa, äntligen tillbaka i verkligheten igen, och alla de här andra sakerna som kan verka så viktiga och ibland läskiga eller magiskt attraktiva. Alltså, ja, man inser att det är liksom bara de här orsaker, verkningar som pågår här framför mig, saker som kommer och går, händelser som utspelas i den här materiella världen där ute. Och de kommer och de går. Man kan få lite distans på det sättet till det. Och bara genom att sitta så där ibland framför altaret. Jag hoppas du har ett altare hemma, för det är faktiskt väldigt fint att ha. Har du inte, så är det bara att skapa några bilder av Radha Krishna eller så. Eller en liten sån här som en gudsgestalt. Det är väldigt trevligt att sitta där framför altaret och
där finns Gud då representerad. Och det är du som bestämmer att det här är Gud. Där som påminner mig om Gud och som jag kan relatera till på det sättet. Och där är jag och här är du Krishna, där är du Gud. Och nu är jag i verkligheten. För nu finns du här framför mig. Och faktiskt egentligen överallt runt omkring mig. Och jag kan slappna av igen. Jag behöver inte vara rädd. Jag behöver inte vara förvirrad heller längre faktiskt. Så bara led mig nu dit du vill att jag ska vara. Eller här är jag. Att jag bara kan göra det du vill att jag ska göra här. Och att vara den jag faktiskt är. Hjälp mig att vara den jag egentligen är. Att bli mig själv på riktigt. Vilket jag trots allt alltid är i alla fall. Fast jag kan ha glömt bort det. Och det där medvetandet. Krishna-vetandet. När man är i kontakt där med Vaikuntha eller Goloka. Man inser mer och mer att det är egentligen där jag också befinner mig. Där är mitt hem. I den verkliga världen bortom det här tillfälliga. Och egentligen varit där hela tiden. Och du också. Vi bara slumrade till lite grann och är här nu. Eller tycker vi verkar vara så i alla fall. Och du, Guru och Krishna, hjälpte mig att vakna. Till att åtminstone vara en sån här lucid dreamer. Att kunna vara medveten om att jag faktiskt bara drömmer. Att det här är temporärt. Och inte den riktiga verkligheten. Jag är inte en produkt av den här världen. Och det är det handlar om här i denna fina Srimad Bhagavatam. Så ja, tack för mig för den här gången och hoppas att du studerar gärna den här Srimad Bhagavatam. Hoppas att du känner att du kan hitta inspiration för ditt eget liv. För jag tror att för många är det här kanske det är ett nytt kapitel, en ny nivå av livskunskap eller andlighet, man vill säga så. Jag tror de som lyssnar på det här och läser Srimad Bhagavatam känner igen det väldigt mycket från olika, sin egen kultur som sagt ofta, men att man inte ser, det är inte en religion liksom, det är en livsväg, en livskunskap som vi alla kan ha nytta av oavsett vilken religion eller kultur eller nationalitet vi tillhör. Och Prabhupada brukar säga att det här är en andlig vetenskap som ges i den här fina Srimad Bhagavatam. Så ja, och det är väl det jag lite försöker att belysa. Ha det så gott och som sagt, tycker du om någonting så klicka på like överhuvudtaget här på YouTube. Tycker du inte om det kan du klicka på don't like eller vad det nu står. Prenumerera gärna, det hjälper att bli mer synliga här och dela med dig så andra får se det här också. Vad du än hittar här på YouTube och på internet som du tycker är bra. Dela till alla. Sprid the good news. Sprid de goda nyheterna. Och allvarligt på det sättet så kan vi göra något gott för den här världen faktiskt. För världen består ju faktiskt av oss. Och nu är väldigt många av oss människor på jorden uppkopplade här med våra små skärmar eller stora. Så ja, tack för mig. Hare Krishna. Hare Krishna.